såna vanlig 80-tals M-serie hiss i ny skick. Jag får ursäkta ljudet från skorna. Det regnar ute och då blir det sånt här ljud. Lite gnisslande. Skönt att slippa det där klonkljudet. Det här är lite tråkigt att de har förstört den här knappen. Det är väldigt fina hyreshus. Skulle jag få en fin lägenhet så skulle jag kunna tänka mig att bo här. 80-tals standarden i kök och sånt där är väl inte den roligaste kanske, men skulle jag få en nyrenoverad hyresrätt här så skulle jag absolut inte tacka nej. För det är jättefint här. Väldigt nära till vatten här dessutom. Väldigt lite slitet. Skönt att slippa det där klonket. Så tycker de borde göra på alla korna hissar från 80- och 90-talet. Det är så mycket skönare att åka utan det där höga klonket. Komforten blir bättre. Ja, that's it.